Stundvis riktigt bländande åkning idag av Kerttu Niskanen, och Leena Nurmi gör nog en av sina bättre tävlingar för säsongen. Det kan bli medalj varje dag här i Taivalkoski för Aino-Kaisa Saarinen. Ett bra stafettlag imorgon också. Lempäälän kisa. Imorgon alltså stafett. En sträcka klassiskt på damsidan och två freestyle-setappar. 3x5 km. Och sen gäller det klassiskt 3 mil den sista tävlingsdagen på söndag. Den 8:e i järn. Siitä se lähtee. Taistelu Suomen mestaruudesta. Ja nyt Lempäälä damana on siis Nurmi Saarinen. Framme jämn bredd. Laura Mononen längst framme för tillfället där längst borta. Ett eget spår. Kan vara en bra taktik för henne det. Hon kör ungefär som vanligt hon medan de andra är försiktiga. Hyvä Leena! Hyvä Aikku! Hyvä Leena, hyvä Aikku! Tsemppiä, tsemppiä! Hon gör Pärmäkoski det här. Tältä hon åka ifrån då. Nä. Det är nog. Här gäller det nog att hålla tankarna ihop. Det här kan sluta hur som helst. Vem har tjuvan idag? Pärmäkoski försöker igen göra sig så låg som möjligt här ut för slutet. Saker du säkert att den åkare som är först i mål av de här har nog fått ta i. Här kommer ingenting gratis. Inte ens för en trefaldig olympisk medaljör. Där det gäller att lyckas. Nu är de tre där framme. Och här finns en del taktiska fällor kvar ännu. Kerttu Niskanen däremot gör allting riktigt bra idag. Och då kommer också Saarinen där på innersidan. Hon är bland de tre främsta nu. Då kan det bli svårt för Leena Nurmi att ta den där FM-medaljen idag också. Martin Talo effektiv i alla fall här också. Och på Pärmäkoski blir det tufft. Ja, det blir nog det. Kunneka kom Leena Nurmi nu till och med. Fina de här Leena Nurmis drag. Men hon är fyra inför målrakan. Pärmäkoski i alla fall inne där nu. Och så dyker de upp. Saarinen dyker upp först. Aino-Kaisa Saarinen mot. Är det Leena Nurmi närmast? Det är Leena Nurmi som vinner det här. Leena Nurmi kommer upp och passerar Saarinen och det blir dubbelt för Lempäälä. Eller så Pärmäkoski tvåa. Nurmi, Pärmäkoski. Niskanen, Saarinen. Ja. En ny finländsk mästare här, individuellt, Leena Nurmi. Första individuella FN-medaljen bland damer. Ja, svårt att förstå. Men hon har imponerat hela den här dagen. Hon har haft den bästa dagen för säsongen, kanske den bästa dagen i karriären faktiskt.